Inte bita. Komma. Vad tråkigt, kom bit. Lass lite. Ja, titta. Skulle ut och flytta. Jag kan inte göra någonting annat. För att få åka marken. Men det blåser lite mycket så jag vill inte titta på honom. Då går vi en promenad istället. Vilket inte gillar för honom. Ser du så?